sjunde föreläsningen och några nya saker som vi ska ta och prata lite om. Jag ska börja med att repetera lite av det som vi pratade om i förra veckan egentligen. Är tanken i alla fall. Men vi ska fortsätta prata lite om de olika designmönstren som finns. Några av dem i alla fall, och jag ska försöka livekoda lite exempel här också. Och sen därefter så ska vi ta och kika lite på dagens presentation då. Jag kommer gå igenom lite nya saker. Och det vi kommer att sluta fram emot är någonting som heter arv då, eller återanvändning av kod och sådana här grejer. Som jag vill presentera för så att ni vet ungefär vad det handlar om. Åtminstone. Och det här kan man göra på jättemånga olika sätt. Precis som allting annat i JavaScript också, såklart. Men vi börjar väl med en liten repetition av något slag. Egentligen. Just nu kan jag inte rita det här. Naja. Vi kör med den här och rita här på. För det som jag har tänkt mig här nu då, det är att jag ska ta och göra någonting väldigt enkelt, nämligen en rektangel. Och hur kan vi representera egentligen en rektangel med JavaScript? Så vi ska göra någonting så enkelt som just en rektangel, va? Och den där brukar jag ha en längd och en bredd då, va? Så vad man nu skriver saker och ting. Det är de egenskaperna som vi säger att den här figuren har, va, som är relevanta för oss, nämligen längden och bredden, och det är jävligt lätt att läsa en tom blå penna. Och vad är det för några saker som kan vara intressant att fråga det här objektet då? Eller ta reda på mer om det? Jo, det kan väl vara intressant med dess area, och vi säger dess. Just det, engelska skriver vi på här. Circumference, alltså omkrets också. Det är ju inte så svårt, va? Så om man tittar på arean så är ju den längden gånger bredden, va? Ja, om vi tittar på omkretsen så är ju den längden plus bredden gånger två, va? För då får vi ju reda på de här sakerna som kan vara intressanta för oss på det ena eller andra sättet. Det här, så småningom kommer det här ju leda fram till att vi skapar alltså ett objekt, eller vi kommer skapa en typ egentligen då, som kommer heta då rectangle, som har just egenskaperna width och length. De kommer ha två stycken metoder knutna till sig som heter getArea respektive getCircumference. Alltså, vi ska kunna då fråga objektet, vad har du för någon area? Och få tillbaka ett svar. Vad har du för någon omkrets och få tillbaka ett svar? Och hur gjorde vi det här egentligen? Från första början då, när vi började kika på de här sakerna. Så ska vi väl ta och göra en liten rekapitulation då. Försöka komma ihåg egentligen vad det var för något som vi började med, för vet vi inte vad vi är, hur vet vi då vad vi ska egentligen, va? Så det allra enklaste som vi gjorde en gång i tiden, det var ju att vi skapade ju ett objekt en gång i tiden. Det låter som det var jättelänge sedan, men om vi tänker på det är rätt länge sedan nu som vi skapade ett objekt för första gången. En let rectangle som vi kan då genom att använda oss av den här notationen ta och skapa just i det här fallet så som det ser ut nu då, ett tomt objekt, va?
Och sen skulle de väl ha en längd, va? Vi säger väl att den ska ha längden 6. Och sen så ska den ha bredden 7. Sådär, då har vi ett objekt som kan hålla ordning på några egenskaper. Längden och bredden, va? Och det som man gjorde sen då, okej, vill jag då ta reda på liksom dess area, så kunde man ju ta och göra det här med area. Kan vi ta och skriva ut då, och sen plus då rectangle dot length gånger rectangle dot width. Okej, vad är metoden någonstans? Ja, vi visste inte vad metoder var egentligen och funktioner var inledningsvis. Så istället så hade vi bara ett objekt, eller vi hade en variabel som hade ett enskilt värde då. Men där vi var tvungna att utanför objektet eller sådär, va, och sköta om det här. Beräkna arean. Det här är ju det första steget egentligen, gentemot att ha kunna skapa typer då. Men det var här vi började. Sen så gjorde vi det lite enklare för oss. Nämligen, vi stoppar in metoden i objektet som sådant, så att både metoder och egenskaper hängde ihop. Och helt plötsligt kunde vi börja fråga objektet liksom om värden. Vi kunde anropa metoder som objektet har på det ena eller andra sättet. Det här var ju ett jättebra sätt att göra det på. Det är ju rätt så logiskt på något sätt att det funkar, att man kan få det funka på det här viset, att vi kapslar in det här till en enhet, ett objekt helt enkelt. Både egenskaper och metoder. Nackdelen med det här sättet var det att okej, så länge som vi har bara behov av ett enda objekt, i vårt fall här, en enda rektangel, så funkar det här ju jättebra. Men är det som så att vi behöver ha två stycken rektanglar, då är vi tvungna att upprepa den här koden. För att jag ska kunna skapa två stycken objekt. Så vi börjar alltså med ett objekt med lite egenskaper. Vi var tvungna att skriva funktionaliteten så att säga utanför objektet. Till att vi kom till ett objekt med egenskaper och en metod i det här fallet, bara arean då. För jag menar, skulle vi ha då, ja just det, vi skulle ju ha det där med omkretsen också, va. Så då är jag ju tvungen att fixa till det här på båda ställena, va? För att det ska på båda mina objekt som jag har skapat. Men det går ju att ordna såklart, men vi har bara två stycken objekt där. Jag har behov av 10 stycken rektanglar. Då funkar inte det här riktigt lika smidigt längre, va? Så då var vi tvungna att ta nästa steg då, från objekt med metoder till egentligen
en factory då, men jag hoppar över det steget. Det är inte så här superspännande, utan vi hoppar vidare till konstruktorfunktion istället. Med hjälp av konstruktorfunktion så kan man ju alltså då skapa objekt som kan se ut på det här viset. Egentligen. Men när vi börjar prata om och diskutera runt omkring det på det sättet, då duger det kanske inte längre att vi sitter och skriver våra applikationer precis hur som helst. Nu har jag skrivit all kod här i app.js, va? Men nu vill jag liksom kanske ha flera olika typer. Jag vill ha olika moduler med, som innehåller kod. De här modulerna använder man ju då för att gruppera kod som på något sätt hänger ihop. Och en typ, det hänger onekligen ihop, alltså en rectangle är ju en typ. Va? Sen kan det vara som så att man har en grupp funktioner som man har behov av att gruppera på något sätt. Och då stoppar vi också in dem i någon form av modul här när vi sitter och håller på och kodar i Node i alla fall. Eller JavaScript och sen så kör vi det i Node. Så det jag ska ta och göra här nu då, det är väl att vi stoppar in våra filer i source-katalogen och sen i roten på applikationen har vi bara app.js, va? Så i source-katalogen som jag har då så kan jag ju ta och skapa en ny fil då. Och eftersom det här ska bli en typ då så namnger jag den här med stor bokstav så den heter rectangle.js. För jag kommer instansiera objekt av den här typen genom att använda det reserverade ordet new. Så därför så kallar jag den här då nu då konstruktorfunktionen rectangle med stort R. Och vad är det för någonting den här ska innehålla då? Jo, den är ju en function och det är ju den här konstruktorfunktionen vi ska ha. Och sen vad är det för någonting jag ska göra härifrån? Jag är ju tvungen att från den här modulen måste jag synliggöra utifrån vad det är för någonting vi ska se då. Och då har jag ju skrivit module-exports.foo, tillillas foo sådär. Men nu ska jag ta och exportera ut en typ. Och då skriver jag så mycket som module exports och sen så tilldelar jag den där rectangle. Det är en rätt vanligt förekommande fråga hur man ska bära sig åt för att exportera ut saker och ting inifrån eller i Node från moduler. Men ska ni göra en typ nu, inte alltså när vi exporterar ut enskilda funktioner utan vi ska exportera ut en typ ifrån en modul, då skriver man på det här viset module exports och sen så rectangle i det här fallet. Mats, du säger att rectangle är typ, menar du på samma sätt som till exempel boolean är en typ? Ja. Så kan vi säga. Att vi skapar en egen referenstyp här, för det är ju det handlar om. Det är alltså ett objekt av något slag. Och sen så skulle den ha två egenskaper. Initierar inte värdet 0 här. Skulle jag inte tilldela dem något värde här överhuvudtaget skulle de få värdet undefined, va? Och sen så var det ju smart det där kanske att vi skulle välja att ha arian här också. Det måste stå rätt till också. Det har blivit fel i ryggmärgen. Jag har börjat skriva function på det viset. Det är inget bra. Och så skulle vi se här. Då hade vi någon uträkning här som vi kan ta snor rakt upp och ner så slipper jag upprepa mig själv allt för mycket. För det är ju fortfarande this length gånger this width som ger oss arian, va? Och här har vi vår konstruktorfunktion som innehåller två stycken egenskaper och en funktion getArea då. Och den här exporteras ut den här nu då. Och sen om jag nu ska använda mig av den här, okej, nu behöver jag inte ha den här koden här längre för nu har jag ju flyttat in delar av den åtminstone i rectangle.js, va? Så tar vi bort den.
Och för att jag nu ska kunna använda mig av den här typen, då måste jag tala om att jag vill, att jag har behov av den helt enkelt. Så i det här fallet använder jag mig av konst. Och sen så skriver jag exakt samma sak som det som jag begär. Jag require, vad för något är det jag begär? Jo, så skriver jag sökvägen, den relativa sökvägen till just typen rectangle i det här fallet. Dot betyder ju alltid den aktuella katalogen som man står i, va? Skulle jag skrivit två stycken prickar så betyder katalogen ovanför den katalogen som jag befinner mig i. Men jag måste alltid utgå från den befintliga katalogen. Och i det här fallet så är det ju den här katalogen som vi befinner oss i. Nämligen den som heter demo i mitt fall, va? Så det är den här som är punkt och sen så har vi source och source innehåller rectangle, va? Så nu har jag fått tag i den där typen rectangle med ett litet L skriver jag den här. Så här, det här är bara en vanlig referensvariabel. Sen ska jag instansiera ett objekt av typen rectangle. Jag hade ju inga argument att skicka in heller. Jag kanske har det, men de tas inte hand om på något sätt i alla fall. Så nu instanseras ett rectangle-objekt. Och rectangle dot length lika med 7. Rectangle dot width lika med 6. Console.log. Area. Jag använder en sån här string template. Get area där. För att presentera det här. Så ska det vara en slutklammer där också. Får man inte glömma. Så nu har jag liksom allting som rör en rektangel. Det är liksom på ett enda ställe i min kod, va? Och sen här i app.js så använder jag mig bara av rektangeln. I app.js så behöver vi inte känna till om hur beräknas orgen egentligen. Och vill jag ha en rektangel till? Okej, då får jag väl skapa ett sånt objekt då. Som jag kan då sätta till lite annorlunda värden, vilka nu värden det kan vara till exempel, va? Men jag behöver inte upprepa koden som skapar objektet i sig och det som objektet innehåller. Och dessutom så blir det nu lite enklare om det nu är som så, aha, skjutsingen också, just det. Jag skulle ju ha det där med omkretsen också. Det var väl enkelt att fixa det då. Här är ju bara att lägga till funktion efter funktion efter funktion egentligen. Det enda problemet som vi har då egentligen med det här nu då, det är väl det att det är inget stort problem det här. Men här skapar vi ju ett objekt av typen rectangle och här skapar vi ett annat objekt av typen rectangle. Exakt samma objekt och de kommer att innehålla ungefär samma saker. Värdena kommer ju i slutändan bli olika beträffande längden och bredden. Så som de skapar det här, va?
Så egenskapernas värde varierar ju emellan dem. Men det finns det två funktioner också, eller två metoder också, get area och get circumference. Och den koden beträffande area och omkrets finns inuti det objektet också. Och så finns det ju en uppsättning till då. För arean och omkretsen. Exakt samma sak då. Så nu finns det alltså de här, vi har två objekt, de här två objekten tillsammans innehåller fyra metoder. Två stycken get area och två stycken get circumference. Ja, det där är ju inte så himla lyckat. Okej, har vi två objekt? Har vi fem objekt? Har vi 30 objekt? Då kanske inte det här är intressant, va? Men sitter vi där med kanske tiotusentals, hundratusentals objekt, då bör kanske det behöver bli intressant egentligen. Var någonstans finns koden? Det var därför vi tog nästa steg ifrån det här. Så att vi gick ifrån att skriva våra metoder inuti konstruktorfunktionen, så lyfte vi ut de här och knöt dem till det som kallas prototypen. För så fort som vi skapar ett objekt av typen rectangle här, nu med hjälp av new, så skapas det också ett prototypobjekt. Och det kan vi lägga de här metoderna på istället. Får vi se till att göra det då. Så då lyfter jag ut dem härifrån. Och så var det rectangle, prototype. Så kunde vi lägga de här på prototypen istället. Och då det som återstår inuti konstruktorfunktionen i vårt fall, det är ju egenskaperna. Sen så har vi brutit ut de här funktionerna och knutit dem till prototypen. Så vad händer då egentligen när vi står i app här nu då och anropar get area? Ja, då går den först och främst till typen rectangle, så undersöker den, finns det någon get area där då? Nej, det gör det inte, då går den vidare och kikar om det finns i prototypen istället. Och hittar den där så blir den lycklig och glad och den exekverar koden som finns i funktionen. Och this i det här fallet, ja, den refererar ju till objektet som anropar funktionen, om jag uttrycker mig så lite slarvigt. Så this.length och this.width refererar till de värdena som objektet har såklart. Så kommer jag fråga, varför har jag satt de här till noll? Bara jag vill sätta dem till numeriska värden. Sätter jag dem inte till något värde här överhuvudtaget så får de värdet undefined. Men jag är inte riktigt färdig med applikationen här än. Men det är ju så här långt som man kan driva den här designmönstret då, som heter då Construct a prototype. Det är ett vanligt designmönster att använda så när man är i behov av att skapa egna typer som har, alltså förutom egenskaper, dessutom kanske ett antal metoder. Sen kan man ju alltid utveckla det här vidare, som till exempel, okej, jag vill ha möjlighet att sätta de här till någon värde i samband med att jag skapar objektet, så jag inte behöver skriva så som jag har gjort. Då tar jag bort de här satserna här. Så jag inte behöver liksom skriva rectangle dot och egenskapen så tilldelar namnet då, utan det där vill jag ju kunna såklart kanske skriva direkt, va? När jag instansierar ett objekt av typen rectangle. Så i samband med att jag skapar ett objekt, så i samband med att jag instansierar ett objekt av en viss typ, så vill jag kanske skicka med data så att jag kan initiera det här objektet till några lämpliga startvärden. I det här fallet 7 och 6 vill jag uppenbarligen ha då. Men hur måste jag då ta och skriva det egentligen i min konstruktorfunktion för att få det här att fungera? Jo,
då måste jag ju, oj, sorry, fel ställe. Då får jag ju ta hand om värdena i parametrar då, så att argumenten har någonstans att ta vägen, så att säga. Och i det här fallet så sätter jag väl längden lika med det här objektets längd lika med parametern som vi har. Och på så vis så kan jag då ta emot i det här fallet 7:an och 6:an kommer hamna i den parametern. 7:an hamnar i length och 6:an hamnar i width parametern då. Till skillnad mot egenskapen this dot length och this dot width. Det är två helt olika saker här. Det ena är egenskaper, det andra är parametrar. Och det som är markerat här nu, det är ju alltså parametern. Likadant som length är parametern, medans this length är alltså egenskapen, va? Och vill jag alltid att de här ska ha ett numeriskt värde för så jag ska kunna anropa den här konstruktorn utan att skicka med någonting. För skickar jag inte med någonting, då får ju de här värdena undefined. Då kanske inte jag vill att de ska ha som standard. Då kan jag ge de här standardvärden eller default values på engelska. Då kan vi tilldela dem värdet 0 här nu då. Och det här kommer vi få det till följd att är det som så att jag anropar den här konstruktorfunktionen utan att skicka med några argument, då kommer längden och bredden att sättas till standardvärdena som står, det vill säga 0 respektive 0. Skickar jag däremot in 7 och 6, då kommer 7:an att ersätta den där nollan och 6:an kommer ersätta den där nollan. Och det här är ett vanligt förfarande. Det här har inte funnits sådär jättelänge med default-parametrar i JavaScript, så därför kan man se andra konstruktioner. Nämligen så här. Som också ett sätt att göra det innan då. Det betyder helt enkelt i det här fallet. Har length något värde som inte betraktas som ett falskt värde, false eller liksom. Ja. Har den bara ett värde så tilldela egenskapen length det här värdet, annars tar värdet 0. Så skulle man skicka in undefined här till exempel då. Så skulle length inte bli tilldelat undefined utan värdet 0. Men det här är ett gammalt sätt att skriva det, men det finns ju en hel del gammal kod att läsa, så det kan vara schysst att veta vad det där innebär egentligen. Det är alltså standardvärden. Men det här är det moderna sättet att skriva saker och ting på. Sen kan man ju ha lite andra stil att skriva sådana här grejer också. Vi kan ju skriva det här med koden med hjälp av class syntax, som är någonting som är relativt nytt. Men hur man än bär sig åt och skriver, antingen om man skriver på det här viset eller man använder class syntax, så kommer det resultera i slutändan i exakt samma exekveringsbara kod. Så det här, det är bara syntaktiskt socker som man brukar kalla det med class historien. Okej. Vilken tur att det är en föreläsning nästa vecka. För jag ser att klockan är kvart i och vi ska börja nu. Titta på några bilder här. Det är 17 stycken och det är bara några små korta koncept som ni greppar med en gång. Något. Ja. Men det är lite repetition i alla fall, för det var det här vi började med, va, som jag snackade om just. Vad vi började med, från objekt med egenskaper till objekt med egenskaper med, och metod vidare till konstruktorfunktion i en egen modul. Då, va. Då kom vi in lite på hur man kunde bära sig åt för att exportera ut en egen
typ härifrån, och då skrev man ju på det här viset. Och sen så när vi skulle i en annan JavaScript-fil nyttja den här, okej, då kunde jag använda mig av require. Och sen var jag tvungen att skriva den relativa sökvägen här då till den här filen. För att jag ska kunna nyttja det här. Och sen gick vi ju därifrån. Ja, just det. Fel presentationsprogram. Gick vi därifrån till konstruktorfunktion med prototypfunktion egentligen, va? Där vi hade lyfte vi ut de här funktionerna ifrån konstruktorfunktionen till en prototyp. Annars i övrigt så fungerar det precis på samma sätt egentligen, bara att det blir lite slugare hantering eftersom all kod ligger knuten till prototypen. Då har vi bara en enda uppsättning av det, va? Det där är rätt så abstrakt, va? Vilken tur att jag har ritat en bild över det här då, som gör att ni kan drömma mardrömmar och se bilder då istället för kod i natt eller imorgon kanske, va? För jag menar, på något sätt alltså, hänger ju allting det här ihop som vi har jobbat med, va? Vi har ju vår konstruktorfunktion, vi har vår prototyp och våra objekt, och allting är objekt eftersom det är JavaScript, va? Jag har förenklat den här lite, för alla objekt har nämligen en egenskap som heter underscore, underscore, proto, underscore, underscore. Och allting som börjar med underscore, det ska man bara inte bry sig om och leka med eller någonting sånt där. Men den finns där i alla fall, och det är den som håller ordning på vem det är som, så att säga, man, som den ska snacka med next, eller som nästa objekt, så att säga, om den inte hittar saker och ting. Så om vi nu tittar på det här objektet som vi har en referensvariabel här, rectangle 1. Vi skapar en ny rektangel 6 och 7, okej. Vi har egenskaperna length och width, de får värdena 6 och 7. Och sen då så ska vi ta och hämta arean då. Okej, get area. Den finns ju inte deklarerad i det här objektet. Ja. Den ligger på prototypen. Jaha, och vad ska den, hur ska den då hitta vidare till prototypen då? Jo, det gör den just med hjälp av underscore, underscore, proto, underscore, underscore. Fan vad jobbigt det är att säga. Vilken tur att det kommer säga det så många fler gånger efter den här föreläsningen. Men det den har då, det är alltså en referens till prototypen. Och där hittar den get area, så är den funktionen. Och så exekverar den koden då. Och för vilket objekt är det som den gör det här? Jo, för det här objektet. Jaha, vad har det här objektet för värde på längd för width? Okej, this dot. Length for this.width, va? Det är det som står i den här funktionen, eller metoden getArea. Och det coola i sammanhanget här nu då, det är att rectangle 2, alltså när den också ska beräkna arean, okej, det finns ingen area här, utan den går via prototypen och hittar till getArea den också. Så det är exakt samma kod som exekveras alltså av de här två olika objekten, rectangle 1 och rectangle 2. Vi behöver bara en enda uppsättning av getArea. Hade vi inte haft den här prototypen här, då hade den getArea legat ute på rectangle 1 och respektive rectangle 2, dubbel uppsättning. Rectangle.prototype, den har ju i sin tur såklart också den här underscore, underscore, proto, underscore, underscore, score. Och den refererar då till något som heter objekt. .prototype har för mig det. Vi har ett annat objekt här. Vår konstruktorfunktion då. Egentligen rectangle. Och den har ju också såklart en referens till sin prototyp. Och det är function det då. Men det har jag valt att inte rita ut här. Men på det här viset kan ju alltså flera objekt då av samma typ dela på samma kod. Och det här behöver vi inte bry oss om så mycket. Så visst är det så att rectangle 1 och rectangle 2 har ingen egen prototyp här, utan de delar ju på samma prototyp då som rectangle har här, va? Det är det som är finessen med det här. Hur mycket behöver man fundera över det här då? Alltså när man sitter och skriver kod så
behöver man inte fundera så mycket runt omkring där, men det är ju schysst att på något sätt ha någon bild av vad är det för någon skillnad på att lägga en funktion inuti konstruktorfunktionen kontra att göra och knyta den till prototypen egentligen, va? Sen är alla de här små detaljerna hur saker och ting länkas ihop och hur de kommunicerar med varandra och allting sånt där. Okej, det kan vi väl överlåta till grabbarna som håller på med JavaScript då. Och skriver språket i sig. Och när det exekveras, och vad är det för någonting som händer när saker och ting instanseras med hjälp av new och så vidare. Ja, detaljer. Men i stort sett så hänger det ihop då. Och den här bilden ska förhoppningsvis ge lite mer förståelse för skillnaden egentligen emellan designmönstret constructor versus eller jämfört med constructor prototype. För det här är constructor prototype det vi ser. Har prototypmodell attribut eller bara funktioner? Jag har gjort det väldigt enkelt för mig här, nämligen att de har bara funktioner eller metoder då. Men man kan ju lägga dit egenskaper här också. Den vanligaste är att man har funktioner, metoder. Jag kan bara säga det egentligen här. Egentligen vill jag inte säga det här. Riktigt. Det normala som frågan gäller det här kan jag ta och stoppa in egenskaper här i prototypen. Ja, det kan man väl göra om man vill. Men jag har valt att inte göra det i det här exemplet. Utan det som man brukar göra istället height är lika med 42 var annars. Det ska stå det i alla fall. Det är att man lägger inte in egenskapen inuti konstruktorfunktionen utan man gör det utanför. Då får man någonting som heter i andra programspråk en statisk medlem. Det innebär helt enkelt att den är så att säga global bland alla objekt. Då lägger man den här, men det bryr vi oss inte om. Men det finns så mycket mer alltså runt omkring det här med JavaScript än vad det är som jag står och pratar om här. Utan jag tar bara upp de grundläggande grunderna, tror det eller ej. Men det går att lösa. Alltså allting som man kan göra i andra programspråk, ni som har liksom, skolor i C++, C#, Java, vad det nu än är för någonting. Man kan göra det i Java. Man kan göra allting i Java. Men som sagt, den där boken som beskriver Java, den är sådär tjock och the good parts, den är liksom en sjättedel av det. Man kan bete sig. Och vad jag tycker är bra och vad Johan tycker är bra, det är rätt så lika. Men sen kan vi gå och prata med någon annan med någon helt annan bakgrund, programmeringsbakgrund än vad Johan och jag har till exempel. Jag menar, då kanske de har helt andra uppfattningar för de kommer från funktionsorienterad programmering istället för objektorienterad programmering som både Johan och jag har i ryggsäcken. Så kanske man har lite olika syn på saker och ting. Men det är ju som vanligt, va? Det finns inte en sanning. Och den sanningen, det är inte den enda om JavaScript, alltså, men den gäller definitivt JavaScript. Det här kan man lösa det på jättemånga olika sätt. Jag menar, det där verkar vara rätt så bekvämt och det är ju rätt så jobbigt. Alltså, nu behöver ni inte lära er mer, va? Så är det ju inte tyvärr. Nu står det, alltså, jag har förändrat faktiskt den här sliden från förra året lite grann. Jag har lagt dit ett frågetecken inom parentes efter problem. För det har just med att göra med synsättet på hur vi ska skriva saker och ting i JavaScript och vad som anses vara okej att göra och inte okej att göra. Och för att visa det här får jag väl introducera ett litet problem egentligen. Och då återanvänder jag oss av den här tärningen som jag pratade om i förra föreläsningen. För det gjorde jag väl, va? Ja, det tror jag nog. Så då har vi vår tärning här, va? Vi har en konstruktorfunktion som, ja, för enkelhetens skull här så bara talar jag om att okej, det finns en egenskap här som heter face value. Den får ju värdet undefined här.
så som koden är skriven. Och sen så har jag lagt en metod som heter roll på prototypen, och det enda som den gör är slumpat värde mellan 1 och 6. Va? För det är en sexsidig tärning, såklart. Och sen så i App.js så använder vi oss av den här typen då. Require.sourceDie. Och sen så lägg märke till att jag inte skriver .js här. Det behöver jag ju inte göra, va. Jag bara talar om det med die i det här fallet. Instansiera 2 stycken tärningsobjekt här, och sen kan man ju leka lite med dem där på olika sätt. Det finns ingen skydd på något vis här med att jag kan tilldela till exempel face value värdet 42. Det vill säga ett värde som inte är 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Det finns det ingen skydd för på något vis här. Jag kan ju tilldela det, herregud, en sträng då. Kilroy was here. Jag menar, slå en tärning och det dyker upp. Jag menar, det vill man inte vara med om, va? Eller kanske man vill. Det är lätt att fixa i alla fall om man har skrivit JavaScript-kod på det här viset, att åstadkomma just det här. Och frågan är det här ett problem? Tycker ni det? Att man kan skriva på det här viset? Tycker ni inte det är något problem? Jättebra, då avsluta föreläsningen. Gå hem för dagen, för resten av föreläsningen till stora delar kommer att handla om hur man löser det här icke-problemet eventuellt, eller om man nu tycker att det här är ett problem. Jag menar, vi har ju problemet att en publik egenskap kan ju sättas till vilket värde som helst. Tänk om det är som så att vi på något sätt vi kunde kapsla in den här egenskapen så att inte det gick att sätta den till vilket värde som helst, utan vi hade viss kontroll över det här. Det här är ett stor grej om vi till exempel håller på i sådana språk som C++, Java och C#, där man pratar om inkapsling av olika egenskaper som gör att vi har full kontroll på vilka värden som en egenskap tilldelas. Nu finns det i de språken olika sätt att gå runt den här kontrollen, men det är en annan historia det. Men om man nu tycker det här är ett problem då, att man kan sätta de här till de här grejerna. Okej då, vad har vi för alternativ då? Jo, vi kan ju se till så att våra egenskaper antingen är helt privata eller en liten variant på det, semi-privata. Och just semi-privata, det är väl det som man kan säga är det mest vanligt förekommande bland slöa JavaScript-programmerare. Och sådana ska vi bli. Alltså, det går att åstadkomma någonting som man kallar privata egenskaper också, men jag ska visa er här idag, och sen så glömmer vi bort det. Vi kan komma ihåg det bakhuvudet när vi verkligen är i behov av det. Men det är väldigt sällan som man är i behov av att skapa de här helt privata medlemmarna. Och efter pausen då ska jag förklara lite mer runt omkring den här lilla kodsnutten här. Men nu passar det ganska bra, tror jag, att ta en paus på en kvart. Sen efter pausen så kikar vi närmare på det här med inkapsling av medlemmar på olika sätt och i olika nivåer. Och så avslutar vi med lite arv också, förhoppningsvis. Innan pausen så började vi diskutera lite runt omkring det med publika egenskaper, om det möjligtvis kunde vara som så att det är problem med det. Och med publika egenskaper menar jag sådana egenskaper som jag, när jag instansierat objekt av en viss typ, så kan jag gå in och ändra på de här hur som helst. Precis som i det här fallet där, så har vi ju här då den publika egenskapen face value, och den kan jag ju tilldela precis vilka värden som helst. 42, eller som här då Kilroy was here. Anser man att det här är ett problem, att man inte vill att det ska fungera på det här viset, då måste man göra någonting åt det, och vi kan göra någonting åt det. Men det är inte alltid som det är lämpligt att göra någonting åt det, utan man
tolerera helt enkelt att det är möjligt att sätta de här till lite orimliga värden kanske. Det är sådana värden som inte är avsedda. Därav att det här står inom parentes. För man, det kanske inte alltid är ett problem. Men ibland kan det här vara ett problem. Och då kan det vara schysst att veta lite om hur kan jag fixa så att det här problemet försvinner då. Och det kan jag göra på två olika sätt egentligen. Semiprivat och privat. Och hur ska man tänka då runt omkring de här sakerna? Ja, det första man ska verkligen fråga sig, är det ett problem eller inte? Är det någonting som jag kan tolerera det här? Är det hela världen att man kan sätta den till vilka värden som helst? Kommer det någonsin att vara ett problem? Okej, kommer man fram till att det kan minsann vara ett problem det här. Då ska man i första hand, som jag tycker då, använda sig av det som benämns då i många fall som semiprivat. Och det betyder helt enkelt att man namnger sina egenskaper på ett speciellt sätt som talar om för användaren av den här typen att ha den här egenskapen är det inte meningen att jag ska på något sätt ändra på. Utan jag ska anropa metoder istället som ändrar på egenskapens värde. Och inte det är gott nog så kan vi faktiskt göra saker och ting helt privata, men det är det som vi ska ta till i sista hand. Liten tumregel. Ja. Det är inte alltid vi behöver kapsla in saker och ting och skydda våra egenskaper. Och behöver vi göra okej, då ska vi i första hand kanske titta på semiprivata och i sista hand på rent privata. Men vad är då det här egentligen? Hur konstigt är det här egentligen? Och privata medlemmar, okej, det kallas då egenskaper och metoder som vi inte kan komma åt utanför konstruktorfunktionen. Och privata medlemmar, de skapas alltså av konstruktorn och det är konstruktorns parametrar. Så det där är konstruktorns parametrar, va? Medlemmar definierar med lätt var eller konst. Okej. Okay. Så lätt secret här då. Den är ju bara synlig. Det är ju function scope, va? Eller block scope i det här fallet eftersom jag använder lätt. Den är bara synligt inuti funktionen foo här. Och likadant är det med den här funktionen. Den är bara synlig inne i så länge som vi exekverar kod på något sätt här inuti funktionen foo. De övriga här nu då. Som vi använder this.osopublic till exempel. Ja, den är ju jättepublik precis på samma sätt som den är väldigt publik när vi hade this.faceValue, va? Och sen kan vi då fortfarande använda oss av this, men vi inleder vår egenskap med ett understreck. Det är det här man kallar semiprivat. Den är alltså inte privat på något vis, för det går jättebra att komma åt den utifrån. Men jag ska inte som användare av ett objekt av den här typen göra det. Det är inte meningen att jag ska ha direkt åtkomst till den här not so private. Men det går jättebra att göra det. Det går hur bra som helst att komma åt den här egenskapen och dess värde. Som i just det här kodexemplet så har den värdet 21. Men den är någonting som man då benämner semiprivat. Och det är alltså enbart genom namngivning och namnet inleds med understreck. Men det skickar en signal till användaren av det här objektet att aha, det finns en medlem här som börjar med ett understreck. Ska vi inte röra. Precis på samma sätt som jag sa, det här med prototyper och hålla ordning på dess vilken som är ett objekts prototyp egentligen. Det är så double no-no på att inte använda sig av den där eftersom det är understreck. Understreck är två stycken alltså, så den är superprivat alltså. Men alltså fördelen med då att använda sig av en sån här semiprivat är ju att det blir väldigt mycket enklare att skriva sin kod. Jag skriver min typ alltså. Och ändå så får jag det här skyddet.
att den här minsann är privat. Men det är som så att vi kapslar in det här på något sätt, oavsett om jag använder en privat eller om jag använder mig av en semiprivat egenskap, så krävs någonting som man lite slarvigt brukar prata om, getters och setters, för att komma åt de här värdena. Vi har alltså en metod som hämtar ett värde, get, face value till exempel. Vi har ett värde som innebär att vi kan sätta ett värde, set, face value, eller en funktion som vi kan sätta ett värde. Och de här getters och setters, de kan man koppla alltså direkt till olika egenskaper. Så om vi nu tar och tittar på den här, vår tärning här nu då. Jag tar väl och lyfter över den här i new file. Konstruktorfunktion, stor bokstav. Och sen så klistrar vi väl in den där koden då. Det som jag har här nu då, det är alltså det som man benämner då en semi-privat egenskap, nämligen underscore face value. Jag satte den till undefined här. Och sen så har jag gjort en getter till mitt värde, min egenskap där som heter semi-privat egenskap som heter underscore face value. Den här egenskapen, den är publik, va? Det ser vi här genom att det står this dot, va? Så fort som jag instansierar ett objekt av den här typen så kan jag komma åt det genom att skriva referensen till objektet dot och sen underscore face value. Men det är inte meningen att jag ska göra det, beroende på då genom namngivningen här då, underscore face value, så skickar en signal till mig som användare av det här objektet att aha, jag ska inte använda mig av det här, utan jag ska komma åt det här värdet på något annat sätt. Och det där något annat sätt, det är som okej att använda, det är det som vi hittar här. Där jag inuti konstruktorfunktionen skapar en egenskap här nu då, som heter vad då för något? Jo, face value, som är knuten till vilket objekt då? Jo, det här objektet som den här konstruktorfunktionen håller på att skapa och initiera. Det är därför det står this där. Så det här objektet knyter vi egenskapen som heter just face value till. Och den har bara en get-funktion. Och det den returnerar, det är vår semi-privata egenskapsvärde, va? Så nu har vi alltså kapslat in vår semi-privata egenskap i en egenskap. Det här är alltså inkapsling. Inte fullständigt, utan vi bara gjort det så att vi kan läsa det här värdet. Sen finns det ju lite andra finurligheter med det här egentligen. Det gör ju att i och med att jag använder mig här av en semi-privat egenskap, så kan jag utan problem alltså skriva this dot underscore face value i min prototyp här nu då. Jag som skriver koden för den här typen die. Jag har ju full koll så att säga på det som jag själv har skrivit. Så jag menar, det som är semi-privat, det kan jag utan hinder använda mig av såklart när jag skapar mina prototypfunktioner. Sen är det en liten cool sak i sammanhanget här då. Die är lika med require. Och sen var det den relativa sökvägen ifrån där app.js som finns. Så den katalogen där app.js finns. Och sen var det en underkatalog som hette source. Och sen så var det ju die där också. Nu vet jag inte om det är som så. Nu dyker det upp lite som ni ser här.
när jag skriver här. Jag vet inte om jag har, jag för mig att jag har tillägg som fixar till det, annars får man ju skriva allting själv på hand. Men let die tilldelas new die. Och sen så kastar vi tärningen. Die.roll. Då kastar vi tärningen och då får jag underscore face value ett nytt värde, va? Eller hur? Det är det som händer här när vi, det är det här som händer när vi anropar die.roll. Console.log die.face value. En femma kommer ut. Så kastar vi tärningen en gång till och då kommer ut en etta, det kommer ut en femma igen, det kommer ut en trea. Okej, det är lite slumpmässigt, va? Värden mellan 1 och 6. Kanonbra. Jag menar, när jag använder mig av det här objektet, okej, då känns det väl rätt så naturligt att man kastar tärningen och man kollar resultatet, alltså face value. Sen är det ju jättebra. Att hela applikationen kraschar så fort jag försöker tilldela den här ett värde. Och det kan man ju se om man läser lite noggrant då, så står det då type error cannot set property face value of die which has only a getter. Jaha, det finns ju ingen egenskap som heter face value bas som jag kan använda mig av för att sätta till ett värde. Jag har ju bara en getter där. Så genom att göra på det här sättet då, så skyddar jag mig i viss utsträckning. Så länge som man har en snäll användare av min typ här nu och inte använder mig av den här semi-privata egenskapen. För skriver jag på det här viset, då finns det inget skydd alls. Då går det jättebra att exekvera. Och skulle jag skriva ut värdet nu efter satsen som finns på rad 18 så skulle det komma ut 42. Men när jag är en snäll användare och inte använder mig av de här underscore-medlemmarna som finns i typen, inga bekymmer. Och det här är den enkla varianten att göra det på, genom att lösa det här med hjälp av en semi-privat medlem istället. Och det man gör då helt enkelt, okej, vi inleder namnet på vår egenskap med this.org. Understreck. Och sen namnet på egenskapen. Sen så skapar vi en egenskap här då som heter exakt samma sak på att vi tar bort det här understrecket, för den här ska jag signalera att det här är publikt. Och i det här fallet så är jag bara intresserad av att man ska kunna hämta ut värdet, därför så definierar jag bara en get. Då finns det ju en set också, men det kommer vi till. Och som sitter ni där i ett applikation och ni ska skapa 10 olika typer. Hur många sådana här typer tror ni skapar med semiprivata medlemmar? Ja, ni kan hålla er till de binära siffrorna, tror jag. Antingen 0 eller 1, alltså det är inte fler än så som det borde vara behov av, utan merparten ser ut på det här viset skulle jag tro. Och det är okej. Och ni som är skolade C++ och Java och C# och vad det än må vara som har blivit itutade att vi ska skydda våra egenskaper och allting sånt där, ni får ta och krypa till korset och acceptera att när vi håller på med JavaScript så har vi lite annorlunda syn på det här. Sen kan man göra det här, ska vi se. Så kan man göra den här helt privat också. Då kan den till exempel se ut på det här viset. Då skapar vi
en privat medlem här lätt då. Då är den ju bara synlig inuti konstruktorfunktionen så att säga. Det går inte att komma åt den på något sätt. Sen så definierar vi en egenskap face value, så har vi en get och dessutom så har vi en set. Men när vi ändå har en set-funktion, då kan vi väl ta och undersöka vad det är för något värde som vi vill sätta den där till egentligen. Och då kan vi tolka det värde som försöker sätta den till ett heltal i det här fallet. Med talbasen 10, det är det som number.parseInt gör. Och så 10 där talar om att vi ska ha talbasen 10. Sen är det dags att börja undersöka det här. Jaha, är det ett heltal det här då som vi har försöker tilldela vår tärning då? Och är det ett heltal så fine, bra, då undersöker vi ifall det är mindre än 1 och om det är mindre större än 6. Och är det någonting av de här så kastas det ett undantag då. Face value must be set to an integer between 1 and 6. Är det 1, 2, 3, 4, 5 eller 6, okej. Okay. Då kommer face value att tilldelas det värdet. Så då har vi lite koll på läget va? Så, nu har ni sett det. Har ni skrivit av det här och antecknat noga nu? För då kan ni nämligen göra som jag. Nu har ni sett hur man kan göra det här. Gör aldrig det där. För jag tror inte ni kommer åka ut för egentligen någon situation där ni verkligen är i behov av att göra på det här viset. Men det är möjligt. Det är det som är det intressanta. Sen kan man uttrycka de här sakerna som jag har pratat om här även med klassyntaxen va? Och då får man skriva på det här viset istället. Men alltså det går ju att uttrycka det precis på samma sätt. Det blir exakt samma sak. Så klassyntaxen tillför inte någonting utöver det som en constructor prototype design mönstret gör på något sätt alltså. Så det är ingen skillnad. Så en semiprivat tärning med klass, den är lika kass, höll jag på att säga då, som man gör med Construct och Prototype. Skenbart ser det enklare ut det här, men det är alltså exakt samma sak. Det blir en prototypfunktion som, eller alltså roll kommer att knutas till Prototype och så vidare. Utan det är liksom ingenting annat som händer under huven här, utan det är exakt samma sak. Bara lite annorlunda syntax. Och det är det här som jag vill alltså att ni ska göra just i examinationsuppgiften den andra va. Där ska ni ta och använda av Constructor Prototype Patternet. För en av typerna som ni skapar då, i den examinationsuppgiften. Ni ska använda er av klassyntaxen också då. För någon av de andra typerna. Och sen så ska ni använda av det här Create Object historien också dessutom va. Så ni ska prova på de här tre olika sätten att göra det på. Sen kanske ni har en favorit. Okej, och ni ska skapa 10 olika typer, säger vi. Varför ni nu skulle göra det i den uppgiften, men det kanske er design kanske är sån. Då kan ni väl skapa en med klass och en med den här object linking historien, vad det nu hette för något va. Och sen så den som jag gillar absolut bäst är ju Constructor Prototype såklart. Och då tar ni de övriga 8 med den, okej? Okay? Det är så som den uppgiften, examinationsuppgiften är tänkt i alla fall. Men jag vill inte att ni ska lämna den här kursen utan att ha examinerat i att skapa objekt på de här tre olika sätten. Det vanligaste sättet är Constructor Prototype skulle jag vilja påstå. Om jag står här om 5 år då vet jag inte riktigt vad jag kommer att säga i den frågan. Det får vi se, kommer det bli Claes eller inte? Eller blir det ytterligare något nytt sätt som kommer om 3 år? Vem vet? Man kan ju såklart också med klassyntaxen skapa en privat tärning också. Och då gör jag väl så här med den här också då. Alltså gör det en gång till för säkerhets skull så att vi definitivt inte gör det här. Man måste ha lite koll på andra saker som weak map och annan dyngare så det bryr oss inte om. Men det går alltså att göra. Allt går att göra. På gott och ont. Tycker ni det är roligt att skriva kod då? Tycker ni det är kul att skriva samma kod flera gånger?
Nej, det tycker ni inte, var bra att ni tycker det. Det ska vi försöka undvika. Här har vi en person som har egenskapen name och age. Som ni märker här så är det ingen inkapsling av någon slag. Va? Behöver man ju inte alltid. Va? Så behöver vi inte i det här exemplet. Sen kanske att jag valt bort det bara för att vi får inte plats på sidan. Det är en annan historia. Men det är vanligt att man skriver på det här viset. Okej, men vi har en person och vi har en student som man väl i vissa sammanhang kan anses vara någon typ av person. Alltså man har åtminstone samma egenskaper som att man kanske har ett namn och man har en ålder. Va? Och i vårt fall så är det intressant att hålla koll på er om ni går på campus eller inte. Om ni är på campus eller om ni är distans. Det är en viktig distinktion för oss. Och hålla ordning på, så därför så finns du med här när det gäller studenten. Om man är en campusstudent eller inte. Den sätter man till true om man går på campus och false till om man går på distans. Det är inte konstigt än så. Det är väldigt, väldigt vanligt att man vill ha någon form av presentation av ett objekt också. Att man översätter ett objekt till en textbeskrivning. Och då finns det en inbyggd funktion som just heter toString. Som vi ser exempel på här som implementeras, som hänger då på prototypen till person respektive till student också. Och med hjälp av den då så kan vi få en textbeskrivning av ett objekt. Och i det här fallet så när det gäller personen ska det då skrivas ut jag och så namnet är en viss ålder då. Medan när det är en student då så ska det antingen stå då jag ett namn läser på campus eller distans då. Och det är det som den där if-operatorn där. Eller villkorsoperatorn man använder den till då. Så den är, det är ett annat sätt att uttrycka en if-else-sats helt enkelt. Men det här är väldigt väl tillrättalagt det här exemplet då kan vi säga då. Men jag vill inte upprepa det här med namnet och åldern. Och sen så det är ju inte bara liksom egenskaperna ofta så till en typ som har med knutet en förskräcklig massa funktioner också, va? Metoder. Och de vill man ju inte hålla på att upprepa. Nu finns det bara toString och den finns det ju en speciell uppsättning av eller implementation av när det gäller student också. Så det är väl inte sådär superrepresentativt det här, men det är väl tillräckligt enkelt att man ska kunna fatta vad det här går ut på. Det går ut på att jag vill inte upprepa this.name och this.age. Punkt slut. Det vill jag inte upprepa när jag skapar min student. Och då vore det ju förnuftigt om jag kunde utnyttja det som jag redan har skrivit i person i så fall. Och det är då man börjar prata om arv här. Nämligen att okej, en student är ju en person, va? Och allt som en person kan, det ska ju en student också kunna. Och det innebär att allting som jag lägger på en person, i det här fallet så är det bara metoden toString då, så egenskapen name och age, men det kan ju vara ett antal egenskaper till och det kan ju vara ett antal metoder till, såklart. Men det jag vill göra här på något sätt är alltså att tala om att en student är en person och det vill jag göra genom ett arv. Och det här på något sätt när man ska göra det här så påverkas ju inte personen på något vis, alltså den typen. Där det påverkas, det är ju när jag ska göra min student. För då vill jag koppla min student till personen här på något sätt. Va? Då måste jag ju inifrån här då ha tag i personen då. Och nu skriver jag bara dot slash för de här befinner sig i samma katalog, nämligen source-katalogen, de här filerna. Så den relativa sökvägen till person är dot slash. Och sen så har jag min konstruktorfunktion här och sen så har jag min toString-funktion här. Det är liksom precis som tidigare. Det som jag gör här då, det är helt enkelt att jag anropar konstruktorfunktionen som är knuten till person här då. Call använder mig av. Och så skickar jag med name och age här. Som man har skickat med ursprungligen här när man skapar en student. Och när man använder call så är det alltid ett argument som man alltid först skickar med. Nämligen en referens till det objektet som man ska anropa funktionen för.
Och i det här fallet så är det this, det är ju det här objektet, det här studentobjektet som vi håller på att skapa. Och det här kommer ju leda till då att då vidarebefordrar vi allting som har med initieringen av egenskaperna name of age upp till den här konstruktorfunktionen. Och då sätts då this.name och this.age. Och då behöver inte jag skriva de sakerna här. Det räcker ju inte bara med det här. För ni kommer väl ihåg den här bilden. Med de här med constructor och prototype och underscore, underscore, proto, vad det nu är för någonting här. När man håller på med arv då soppar man ju till de här pilarna fram och tillbaka. Va? Så det här måste jag fixa till så att de här pilarna pekar på rätt håll och kanter. Och det är det som händer och sker här. Då talar jag om att jag vill ha person-prototypen här. Och sen så vill jag ha student-konstruktorn. Så student.prototype ska man skapa sig ett helt nytt objekt där baseras på prototypen som person. Persons prototypen med hjälp av object create där. Sen i det här fallet också så vill jag lägga till lite mer information och därför så skapar jag en egen variant av toString. Och det här anses vara svårt att skriva. Och vad är de grejerna som är svårt att skriva? Det är alltså den där historien och sen de där två satserna. Det anses vara jättesvårt att skriva det här, för det är det här man återkommer arv med i JavaScript, eller ett sätt att göra det på. Så det är ett litet protokoll som man måste göra, så det är tre satser som man måste skriva för att åstadkomma ett arv så att man kan återanvända kod som är skriven i en annan typ. Och det här kan man uttrycka också med klasser såklart. Så skapar vi en klass här nu, person, så kan vi uttrycka den på det här viset, precis som man alltid gör. Vill vi då göra någonting i någon klass också med den här syntaxen, så ni som har hållit på med JavaScript känner väl igen det här med extends, misstänker jag. Eller ni borde göra i alla fall. Alltså man utökar det här fallet person då, så student utökar person. Och i konstruktorfunktionen så använder man super och det betyder helt enkelt att den anropar konstruktorn i klassen person för att initiera name och age. Och det här sättet att skriva på tycker alla JavaScript-programmerare på jorden att det är jättebra och jätteenkelt. Nej, det finns ju såklart olika uppfattningar om det här. Mycket av det här med klassyntaxen, den är faktiskt skapad enbart för att det ska förenkla sättet som vi kan åstadkomma arv på. Och här ser ni ett exempel på hur man kan göra en sån sak. Sen kan man då, när man väl har en referens till ett objekt, så kan man med hjälp av instance of då undersöka om det här objektet är av en viss typ. Ibland när det kommer en referens till ett objekt till en funktion, ha, vad är det här för något objekt då? Vad ska jag göra med det då? Ja, om det är en person ska göra det här, om det här är en student så ska jag göra det här. Och då kan jag ju använda mig av instance of till exempel för att undersöka vilken typ det är på, ja, som objektet har. Jag sa det till Johan när som hastigast gick igenom dagens föreläsning med honom. Fasen också, jag skulle ta och lägga dit en sak till här. För allting det här med klassyntaxen och konstruktorfunktioner, det syftar ju till liksom att vi instansierar ett objekt som är av en viss typ. Och då är det berättigat att man kanske kan undersöka vad det är av för någon typ med hjälp av instance of. Men så finns ju någonting som man i vissa sammanhang kallar duck typing. Det vill säga att frågar jag vad ett objekt är vad för typ så får jag tillbaka objekt. Och det säger ju inte allting. Och har jag ett objekt som har vingar och landningsställ, de två egenskaperna. Okej, flygplan. Den kan ju flyga och ha landningsställ så kan den landa. Jättebra.
Har den ingen landningsställ, okej, då kanske det är en anka då. Och låter den dessutom som en anka och ser ut som en anka, okej, då är det här objektet en anka, duck typing. Så då, genom att undersöka vad ett objekt kan, så är man mer intresserad av just av vad objektet kan jämfört med vad det är för någon typ. Därför man kallar det för duck typing då. Låter det som en anka, ser ut som en anka och beter sig som en anka, okej, då är den anka som vi ser där, även om det står ett bilmärke i grillen på den. Det här med återanvändning av koder, det är helt kört om vi inte använder oss av konstruktor, prototype eller av klassyntaxen då. Hur går det egentligen med det här med länkningen då? Ja, det går jättebra att göra återanvändning av kod där. Som vi ser på det här exemplet, där jag har en person maker och jag har en student maker. Så går det att åstadkomma återanvändning av kod där också. Jag tänkte inte lägga mer tid på de här sakerna egentligen, utan det som är tanken här, det är ju att jag ska publicera. Vad är det nu? Vad blir det då? 3 stycken övningsuppgifter till som man kan göra om man är intresserad av det här med arv. Det ena är arv med hjälp av när vi använder oss av Constructor Prototype Design Pattern. Sen är det exakt samma uppgift som ska lösas. Bara att då ska vi ta och använda oss av klassyntaxen. Och sen den sista, det är just det här med OLOO då, va? Är det något krav på att ni ska använda er av arv i examinationsuppgift 2? Nej. Det är inte så många hårda krav där om jag uttrycker mig så, utan det är mest mjuka krav som att ni ska använda er av de här 3 olika principerna för att skapa objekt. Sen om ni hittar någon tillämpning där det kan vara vettigt att använda er av arv, ja, grattis då. Då är det väl bra, då ska ni såklart göra det. Men återigen, det är inget krav på det. Men ju fler verktyg man använder sig av i examinationsuppgift 2, ju större underlag får vi att bedöma. Och vi kan ju undersöka hur stor verktygslåda som ni har egentligen. Men shit också, jag är ju nästan färdig med uppgiften, jag har inte arv med. Måste jag skriva om allting då? Nej, men det kan väl vara intressant i alla fall att kunna föra resonemang runt omkring varför man har valt att skapa sin applikation på ett specifikt sätt. Jag skulle kunna ha haft ett arv i det här fallet, men jag tyckte inte det var bra på grund av det här och det här och det här. Och skulle jag haft ett arv, då hade jag kunnat gjort så här istället. Alltså, kan man föra sådana resonemang, det tycker jag är minst lika intressant som att jag kan se ett arv implementerat. Så examinationsuppgift 2, alltså, då vill jag att ni ska använda så mycket som ni bara kan av den JavaScripten som ni behärskar. Och är det då så att ni inte får in allting som ni skulle vilja ha in för att jag vill visa att jag kan det här och det här och det här. Ja, bekymra er inte så mycket om det. Ni behöver kanske inte visa det i kod, utan genom resonemang runt omkring er kod. Hänger ni med vad jag menar här? För det kan ju finnas faktiskt tillämpningar just i examinationsuppgift där det kan vara superintressant med arv. Men det beror på helt och hållet hur ni designar saker och ting. Alltså, jag misstänker ju att ni kommer på något sätt ha en spelare. En spelartyp. Ni kommer ha en givtyp. Och jag menar, de där är ju precis samma förhållanden med egentligen som det är mellan person och student. En giv är ju också en spelare på något sätt, plus lite annan funktionalitet, så det kan passa bra med ett arv. Men det behöver nödvändigtvis inte passa alls. Alltså. Men det beror på helt och hållet hur ni skriver i applikationen. Jag bara tog ett exempel jag fick här i huvudet. Min lösning innehåller ingen arv. Jag har väl skrivit 20-30 olika varianter på den här examinationsuppgift 2. Så någon gång har jag nog gjort något arv. Det är en föreläsning kvar och det är nästa
tisdag det. Då kommer jag prata och försöka avrunda det här och visa på lite saker som jag kanske inte, ja, som kan vara roligt att se i alla fall. Vad kommer att hända i nästa version av JavaScript och så vidare. Men det blir en liten avrundningsföreläsning. Det kommer inte att bli direkt någonting som ni kommer att ha användning av till examinationsuppgiften. Hur som helst. Utan det blir någon form av avrundning där av föreläsningsserien i den här kursen. För jag har inte tänkt att plåga er med så mycket mer. För nu har ni rudimentärt i alla fall det som ni behöver då beträffande hantering av olika typer av moduler och så liknande. Va? Hoppas jag med dagens föreläsning. Bland annat. Ni har koll på att det finns någonting som heter arv i alla fall. Att man kan skydda sitt data på lite olika sätt. Men man kan skydda på så jättemånga olika sätt i JavaScript. Som jag menar, man kan frysa ett objekt så det inte går att ändra på det överhuvudtaget. Brukar ni sitta och rita på spelkorten? Kanske inte så bra att göra det och vika hörnen på dem och sådana grejer. Vi kanske inte ska vika några hörn på våra spelkort som vi har i JavaScript heller. För då kan vi frysa det objektet så kan man inte kladda med det överhuvudtaget. Object.freeze. Det finns så jättemycket att prata om runt omkring JavaScript. Så eftersom jag har dragit över så jäkla många gånger så tänkte jag ska sluta lite tidigare idag. Men innan vi slutar för dagen så vill jag bara göra uppmärksamma på att ni som inte har gjort klarat av examination 1, fått underkänt på den eller inte har gjort den överhuvudtaget, så nu finns det tider ute. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är hälften av platserna kvar i runda slängar. Och tar de här platserna slut, då lägger jag ut fler tider. Och den här går ju på måndag. Den här, och efter den här examinationen har gått, då kommer jag lägga ut tider till den examination 2. Och på nästa föreläsning där, då kommer jag nog att prata lite mer runt omkring hur vi kommer att hantera allting som har att göra med examinationsuppgift 2 att göra. Så som det var till examinationsuppgift 1 så tittar vi på det aktuella repot som fanns uppe. Nu kommer vi titta på den releasen som är gjord precis innan deadline går ut. Så det ska inte spela någon roll om man tar en tidig tid eller en sen tid i praktiken. Det blir lite enklare för oss att hantera saker och ting då. Och har man inte gjort någon release då blir man garanterat av med sin tid. Men det kommer jag prata lite mer om vid nästa tillfälle. Här står det då på ett antal av de här övningsuppgifterna. Uppgifterna är nog inte uppdaterade inför HT2017. Varför det då? Jo, för de inte är uppdaterade inför HT2017. Konstigt än så är det inte. Jag hade haft förhoppningar om att jag skulle kunna lagt ut resterande övningsuppgifter här. Men tyvärr har jag inte hunnit med som jag borde ha hunnit med saker och ting här. Jag menar, man måste göra någonting annat än att jobba på helgerna. Eller hur? Så jag var ute på golfbanan i helgen istället. Det var mycket trevligare. Och på söndagen så var det lite födelsedagsfirande för min 18-åring som fyller 18 idag. Så därför så blir det ingen tid för mig i eftermiddag och kväll heller att sitta och skriva på den här. Så först imorgon förmiddag så räknar jag med att publicera åtminstone den första av de sista övningsuppgifterna. Och det är de här tre som jag pratar om där arv är inblandat. Men det jag vill säga med det här är att har ni gjort legotillverkan och greppar den alltså, då kan ni bara rusa vidare på examinationsuppgift 2 för de här övningsuppgifterna som saknas. Okej, ni kommer få lite träning i såklart att använda de här designmönstren, men det fokuserar framförallt på arvet där. Och har ni inte några planer på att använda arv i övningsuppgift, alltså hur ni rent konkret implementerar saker och ting, då är... Jag ska inte säga att övningsuppgifterna som saknas är helt ointressanta, men ni klarar det bra utan dem. På examination 2 är det en teoridel där också.
på vilka kapitel i så fall? Ja, det får jag väl informera om vid nästa tillfälle då, men det är alltså på resterande kapitel egentligen då i boken. Alltså det är de här sakerna som jag tagit upp och diskuterat egentligen efter den första examinationstillfället då. Det är de frågorna. Det kommer bli frågor på det här med de olika design patterns och jag menar, på medlemmar i konstruktorfunktionen. Är de publika eller är de privata eller ja, typ sådana saker. Men det blir en frågestund där också. Vi är på examination 2, så den kommer alltså vara uppbyggd på exakt samma sätt som examination 1. Så, det ser inte ut som några fler frågor då, så tack för idag.